Jag står här med en glad Tobias Edenvik efter seger mot Kviding. Vad har du att säga? Nej, det är oerhört skönt, en lättnad som känns och äntligen så jämnar ut sig. Alltså, vi har haft otroliga matcher och den här matchen kanske vi har tur. För egentligen så är matchen jämn. Jag tycker att en lika start hade varit speglat egentligen var matchen skulle sluta. Men nu vinner vi och vi är tacksamma för det. Vi gör en jävla bra match rakt igenom. Vi håller nolla för första gången i år. Och det är också jävligt skönt. Och, det känns stabilt och det är oerhört glad. Ja, Kviding hade mycket boll ett tag men de skapar inga chanser. Ja, vi visste det. Att, är det så att de har mycket boll så försöker vi ligga på rätt sida och bara vänta och vänta. För att till slut kommer de tappa frustrationen och kanske vi kan skada dem och såra dem på det. Och det gör vi också. Är det 3-0 mot Kviding nu i år? Ja, det är skönt. Ja, det är härligt. Gratulerar. Tack.